hår har den här. Det är som en långt och kort hår. Jag har ganska mycket hår. Ser du det? Han fick sms från Niklas. Han visste inte om det var Niklas. Ja, gör det då. Jag är 16 koppar ute. Jag tror Har och rävar till exempel. att någon annan ska ta hårförbindelse. Nej, varsågod. En del tanter för sig sitt hår så att det ser giftigt ut. Men det sticks inte. Hej då. Ja. Han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Det där lät ganska... Ett fyrfaldigt leve för William. Han är det. Hurra, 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 hurra! Du får blåsa. Tror du det? Han lutar lite.